Chechev. Du är tvingad hit till långa. B fire, AWP nu dör. Ligger jag vid CTS på. Jag är inne B, ja. Bomben får. Åh! Vad fittan hände? Bombehack. Fattig lika. Vart är han? Shorte. På short. Jag pullar back. Han har 70 HP kvar. Det är en chest. Åh! Vad är det där här?